För igår så kom ju Stockholms tingsrätts dom mot Rakhmat Akilov. Han döms till fängelse på livstid och utvisning från Sverige. 40-årige Rakhmat Akilov döms för 5 mord, 119 fall av mordförsök och 24 fall av framkallande av fara för annan. Och tingsrätten slår fast att det var terroristbrott. Rättegången var omfattande. Den inleddes den 13 februari och sträckte sig över 2,5 månad med mängder av förhör. Akilov hade erkänt nästan alla anklagelser. Han förnekade brott för 18 av de närmare 150 målsägandena. Domstolen har gått nästan helt på åklagarens linje. I ett fall tyckte rätten inte rik att bevisa att målsäganden varit nära lastbilen som Akilov körde ner för Drottninggatan. Speciellt med den här rättegången var att de anhöriga till dödsoffren hade krävt extra höga skadestånd. Men tingsrätten har hållit sig till schablonen på 60 000 kronor var. De som är överlevande brottsoffer har fått något högre skadestånd än normalt på grund av den rädsla som Akilov spridit. Vi ska strax prata med Akilovs advokat Johan Fredriksson. Men först, varmt välkommen Leif G.W. Persson. Ja, hur reagerade du på domen? Ja, det var mycket väntat faktiskt. Akilov erkänner på tidigt stadium. Men det här med terroristbrott, det är en lag från 2003. Man kan säga att det är en summering av omständigheter, grova brott, som då hotar samhället, dess medborgare och myndigheter, organisationer och sånt där. Och han säger ju redan från början där att hans avsikt är att skada det svenska samhället och svenska medborgare. Och sedan får man då nästa steg, så ska man då titta på vad han faktiskt har åstadkommit. Rent objektivt, där är det dessutom så praktiskt med att det räcker med en risk för att åstadkomma detta. Och även det så anser tingsrätten är uppfyllt. Tunnelbanan stängs av. Polis och militär och andra myndigheter går upp i högsta beredskapsläge. Media reagerar med sändningar hela tiden så att säga, för att varna allmänheten. Det är både välskriven och pedagogisk dom. Vill man i detalj lära sig hur den här händelsen gick till så kan man med fördel läsa den. Den är dessutom uthärdlig till sin omfattning. Det som det egentligen handlar om är 100 sidor. Utredningen var ju också ganska tydlig, ganska ren. Eftersom man hittade så mycket material i Akilovs telefon. Ja, bland annat det, plus alla andra infernalia som man har lämnat efter sig. Och många vittnen. Massor med vittnen naturligtvis. Och han grips ju också på ett tidigt stadium. Det är en kombination av detektiven och allmänheten, media som lägger ut bild på honom och polisens efterforskning. Mm. Men du har ju förstås läst allt i det här fallet, Leif. Vad tycker du har stuckit ut mest? Ja, jag tycker inte det är så mycket som sticker ut. Det för mig intressanta är om Karn kommer att överklaga. Det som jag har förstått stör folk är ju att skadestånden är så låga. Bland annat för den här lilla flickan som blir dödad. Mm. Föräldrarna får 60 000 kronor var. Vi har ju låga skadestånd. Ja, just det. Men det är inte tingsrättens fel. Va? Utan det är den schablon som HD har satt fast. Och för att ändra på den så ska det till en lagändring. Mm. Och det är väl ingen tänkande människa som skulle ha någonting emot en sån. Nej. Vilket ju också tingsrätten markerar. De har ju sagt det. Att de är bundna. De kan inte gå utöver den här. Men du var inne på överklagandet där. Hur tror du att man resonerar nu? Ja, jag tror att han längtar bort från häktet. Han har ju suttit ett år nu. Drygt. Och då är nog anstalten rena paradiset för honom. Även om han undvek att komma till det där terroristiska paradiset. Jag tror att hans beskrivning av sig själv som terrorist är idealiserad. Det här är en vanlig knäppskalle som har hamnat på kant i tillvaron. Och så söker han en ny identitet. Och så får det gå ut över hundratals människor, ungefär så va. Men det håller mig inte sömlöst, för att även om man hade han blivit friad för den där terroristbrottshistorien så hade han ändå dömts till livstidsfängelse. För morden då? Ja, för det räcker och blir över. Va?
det här finns bara livstid i straffskalan och han kommer att sitta mycket länge. Mm. Och sen så ska han ju då utvisas. Det tror jag däremot inte på. Mm. Att anta att han får sitta 20-30 år, att man sen skulle utvisa honom, det tror jag inte på. För att det står och faller med den politiska situationen i det land som man ska skicka hem honom till. Va? Och det vet vi inget om heller. Nej, det vet vi ingenting om. Men han kommer att, ja, det finns inget formellt hinder mot att han får sitta livet ut i svensk fängelse. När det gäller överklagansdelen så kan vi diskutera det också med Johan Eriksson som försvarade Akilov i rättegången. Och Johan är med oss nu. Du träffade ju Akilov igår. Har ni pratat något om överklagansdelen, Johan? Ja, det hann vi. Jag träffade honom en och en halv timme igår. Det var ju ganska tajt för att vi var tvungna att prata lite om hur domen gick. Och att leverera en livstidsdom till en person så där, det alldeles oavsett vad man har gjort så tar det på människors psykiskt. Så att vi hann gå igenom lite grann och diskutera och vi har bestämt oss för att vi kommer att lämna någon slags besked i den frågan i början eller mitten på nästa vecka. Ja, Leif lanserar ju en teori här nu att det är så vidrigt i häktet och att han längtar därifrån så att han kanske skulle avstå från överklagande av det skälet. Skulle det kunna vara så? Alltså en sak som man funderar på är naturligtvis det. Alltså om man inte tror att man har någon större förutsättning att få till stånd någon ändring så är ju tillvaron för honom i häktet alldeles förfärlig på det sättet att han sitter fortfarande med så kallad sekundbevakning, det vill säga han är konstant bevakad dygnet alla timmar. Så det är klart att det är ett av de incitamenten som han funderar på. Är det här ett av de svåraste eller kanske mest ansträngande uppdrag du har haft i din karriär? Ja, så kanske inte ur juridisk och bevismässig sätt, men av andra skäl så att du tänker på den uppmärksamheten och hur jagad man har varit och allt runt målet så kan man nog kanske säga det. Ja, och brottets karaktär också. Vad händer med Akilo nu de närmsta dagarna då? Alltså hans liv är nu detsamma i häktet. Han får den där domen genomgången för sig på sitt eget språk. Det är det viktigaste för honom att han förstår allt som står där. Och sen så får han helt enkelt grunda på hur han ska göra. Och det gör han ju tillsammans med oss då förstås. Mm. När kommer vi få ett besked då, Johan, tror du? Mm. Ja, när han har tänkt färdigt. Man kan inte, i det här läget så vill man inte stressa människor till det. Han har ju 3 veckor på sig, men jag tror att vi har ett besked i nästa vecka. Mm. Stort tack. Tack Johan för detta. Leif, ett annat fall avgörs idag. Det kommer en dom i Martin Timell rättegången också. Han jobbar där på kanalen, gjorde han det där? Han jobbar en stund här. Det gjorde han. Ja, men är det knepigt i det här fallet? Ja, det är, alltså, det som Johan säger här, att juridiken när det kommer till Akilov, den är inte så svår. Faktiskt inte. Och det där med terroristbrott eller enbart de grövsta våldsbrott vi har, det är ointressant straff, alltså en straff när det kommer till själva straffet. Men juridiken i fallet med den här snickaren Timell, den är betydligt knepigare. Ja. Både bevismässigt och rent formellt, det ska ju styrkas då att det har skett det som man kallar för en penetration. Mm. Klarar man inte av den biten så är det väl, om jag har läst rätt, så är det preskriberat som ett sexuellt ofredande. Mm. Men klarar man av det, om tingsrätten anser att det är styrkt, då kommer man ju att dömas. Och då är det våldtäkt. Ja, precis. Så principiellt, den är intressant ändå. Ja, och den dagen har jag varit med och skrivit om ett par gånger. Mm. Tack snälla Leif.